5, 4, 3, 2, 1. Stopp! Stopp! Höger 4 över krön, 80. Höger 4 plus över litet krön. I vänster 5, 120. Vänster 5 plus över krön till höger 4, 120. Pass upp krön till vänster 4 plus över krön, sten 19. Till höger 4 över krön, 30. Krön i vänster 3. Öppna över krön, 100. Vänster 3 minus sten inner. Till höger 2 plus sten inner. Höger 4 plus över litet krön, 50. Pass upp, osynlig. Stort lyft till vänster 5. Till höger 3 minus över krön. Till vänster 4 plus, 50. Lyft, håll vänster. Höger 2 plus över krön. Till vänster 2 över krön. Sten inner. Till lyft, 100. Höger 3 över krön. Till vänster 5. Till höger 5. Krön till vänster 5 över krön. Ny på 4 över krön. Lyft till krön. Höger 4 över litet krön. 50. Krön. Vänster 5 över krön. Till krön i höger 5 minus 50. Vänster 5 minus över krön. I höger 4 plus 50. Vänster 3 minus över lyft, 50. Höger 3 plus till vänster 5 över krön, ny på 4. Till pass upp. Pass upp, höger 3 minus över krön, ny på 2. Vänster 3 över lyft till höger 4 över lyft. Till vänster 4 öppnar över krön, i höger 3 över krön, 80. Vänster 5 över litet krön, 50. Höger 3 minus halv lång, 40. Vänster 4 plus, 30. Vänster 3 till höger 3 plus, öppnar över lyft, 60. Höger 3 minus över krön till vänster 5 över litet krön, 40. Vänster 4 minus, sten inner, 30. Vänster 5 minus över krön, vid lada, 80. Höger 3 över litet krön, 40. Vänster 5 över krön, till krön. Höger 5 minus över krön, 40. Krön i höger 3 minus, ny på något, till vänster 2 plus, 30. Krön i höger 2 plus, 30. Vänster 4 över krön, 40. Vänster 3 minus ny på 2 till höger 3, öppna. Upp till höger 3 plus över litet krön. Vänster 2 plus, öppnar över krön i höger 5, 50. Vänster 4 minus, 40. Vänster 4 minus, 30. Vänster 4 över sprätt, ny på något till höger 3 minus. Vänster 3 plus halv lång, ny på 2 minus på krön, 120. Vänster 3 minus. Nu har jag tappat mig. Vänster 3 här uppe. Vänster 3 minus, öppna över krön i höger 2 minus. Till vänster 4 plus. Över sprätt, till vänster 4, över sprätt, ny på minus, till pass upp, höger 4, minus, ny på 2 minus, halv lång över krön. Vänster 4, ny på 2 minus, till höger 2 plus över krön. Till vänster 4, i höger 2 plus över krön. Lyft, till vänster 4 över krön. Till höger 2 plus över krön, öppna över lyft. I vänster 2 plus, över lyft. Öppen höger 1 över krön, 30. Vänster 2 minus, till höger 3 minus.
oss upp i lyft. 80. Då trippelvarning. Vänster 3 minus. Öppnar över sprätt och trångt här bredvid räcketryck. Höger 2 plus. Öppen vänster räcke vägskäl. Vänster 5 över krön. 80. Höger 4 i vänster 6. Till höger 5 plus. Vänster 4 över krön. 60. Vänster 4 minus över krön. Sten in av ny på något. Till höger 2 plus. Öppnar över krön. 200. Höger 3 minus. Höger 3 minus över krön. Sten in av. Till vänster 4 minus över krön. 30. Vänster 5 minus över krön. Till höger 4 minus över krön. Vänster 3 minus. Vänster 5, 40. Krön i vänster 4 minus. Håll inåt i höger 5. Ny på 2 minus över krön. Till vänster 3 minus. Sten inåt. Öppna till höger 4 plus över krön. 60. Sten inåt. Yep. Höger 5 till krön i vänster 2 halvlång. Till höger 2 plus. Öppnar över krön. Vänster 4 över krön. Dik inåt. Litet krön i höger 3 minus. Yep. Höger 5 minus till krön i 100. Höger 6, 30. Vänster 6 över lyft, 80. Ja. Höger 6 till vänster 4 minus, 30. Pass upp, vänster 2 plus över krön, 40. Höger 3 minus till krön. Till höger 5 över krön i vänster 3 minus, 40. Höger 5 minus är 100. Vänster 4 minus 100. Höger 3. Höger 3 över krön. Öppnar över krön. Höger 2 plus 100. Ja. Pass upp. Vänster 4 över krön. Höger 3 har det. Vänster 4 har det. Vänster 4 över krön. Vänster 2 plus. Vänster 2 plus. 50. Höger 3 plus. Höger 3 plus, 50. Höger 4, över krön, ny på något. 40. Vänster 4, öppnar över lyft. 60. Höger 4, halvlång, ny på minus. Till vänster 5, 30. Krön, 50. Höger 4. Vänster 5 minus, lång, ny på 3. Till höger 2 plus, 30. Höger 4. Höger 4 lång, ny på minus. Ta höger 2 plus här. Höger 4 lång, ny på minus. 50. Höger 4 asfalt, 40. Så nu mål i vänster 4, har asfalt här. Mål i 4.